Lisa Maria. I Sverige bor det över 100 000 kristna syrianer och assyrier och över 70 000 kurder som har flytt från Turkiet och den förföljelse de upplevt från turkiska staten. Och som har beviljats asyl av socialdemokratiska borgerliga regeringar i Sverige därför att de också har insett att turkiska staten har förföljt dem. Just exakt samma turkiska stat vill nu gå i förbund med, bilda union med och skapa en framtid. Hur kan ni motivera det? Turkiet har väldigt länge velat gå med i Europasamarbetet och jag ser det som någonting positivt, någonting vi kan använda för att faktiskt skapa en bättre möjlighet för människor att få ett tryggare samhälle i Turkiet. Därför så säger jag ja till det här, men vi måste ställa krav på Turkiet och vi har både, för att vara med i medlems i Europasamarbetet så är det politiska krav, ekonomiska krav. Kristdemokraterna vill också ha hållbarhetskriterier också framöver för att ställa miljön mer i fokus. Människorättskrav, ja. Och religionsfrihet, exempelvis. En annan fråga. Samma tema. Samma Turkiet som ni vill gå förbund med hade regionsval i mars. Det är 300 oppositionspolitiker arresteras därför att de hotade den lokala makten hos det styrande islamistpartiet APK. Samma APK som har ökat makten i Turkiet sedan de inledde förhandlingarna 2005 med EU. Det vill säga att islamisterna har tagit mer makt och får större inflytande efter att förhandlingarna har startat. Och ni påstår ju, vad jag förstår, att förhandlingarna om att komma in i EU kommer att vara en process som kommer att vara bra för Turkiet. På vilket sätt har islamisterna, att de stärkt sin ställning i Turkiet, varit bra för turkisk medlemskap? Det är inte bra. Det är inte bra att mänskliga rättigheter kränks i ett land så pass nära oss heller. Och då tror jag att det bästa sättet är inte att stänga ute människor, ett annat land som Turkiet. Utan det bästa är att säga ja, ni är välkomna i vår gemenskap. Men här i Europa så tror vi på vissa mänskliga rättigheter, religionsfrihet exempelvis, tryckfrihet och så vidare. Och de kraven ska vi ställa. Och då tror jag vi har en chans att påverka.